Du bara låtsas vara någon annan än du vill. Förställer dig! Det tillhör vardagslivet, hyckleri. Men det hör inte hemma på någon scen. Det är min absoluta övertygelse. Ja, och på den filmbal som just nu pågår för fullt förekommer de flesta kändisar som överhuvudtaget finns. Och Ingmar Bergman fick sitt pris för tystnaden. K.V. Hjelm för hans lysande framställning av fadern i kvarteret Korpen. Jag har uppfunnit dykarklockan. Vad pratar du om? Skål för professor Picard. Pappa, dykarklockan. Precis så är det. Det funkar. Nu K.V. rullar du på, när du kommer här så rullar vi. Du rullar från ditt håll och vi rullar. Ja, banden. Du rullar. Du hittar. Ja. Hej på dig. Hej. Ska vi se hur det ser ut? Ja. Ja. Så. K.V. Hjelm, 81 år gammal. Teaterprofil med 60 år i yrket. Och cirka 100 rollinsatser inom teater och film. Dessutom regissör, skådespelarpedagog och teaterprofessor. Idag kämpar han mot cancern. Barndomen förlöpte i en barnvaktstuga i trakten av järnvägsknuten Gnesta i Sörmland. Modern var präglad av en uppväxt som statarbarn och fadern från början barnvaktare och sen järnvägstjänsteman. Men varför min farsa var impopulär i mina ögon, det var ju att han skrattade för mycket och han grät. Och det gjorde att min mamma sa usch. Jag vet, från den världen, den här statarmiljön, var ju en karl som grät. Det var ju något ömkligt. Hon hade ju som nästan världsutskådning att en karl ska vara förbannad, annars är han ingen karl. Nu hade han visserligen den förmågan också, men inte när det gällde att behandla mig. Han var ju så helvetes mjuk och fin som farsa, som jag inte förmådde uppskatta därför jag stod på min mammas sida. Med fadern Evert vid järnvägen kom den bokstavliga möjligheten för sonen Keves klassresa. Med faderns gratisbiljetter låg spåren öppna till utbildning vid läroverket i Södertälje. Och eftersom jag kunde rabbla alla mina läxor utan till, så tog man för givet att jag var väldigt begåvad. Och det gjorde att den här folkskolläraren var så imponerad av det här och han resonerade med, på den tiden hade kyrkoheden en väldigt hög status. Så att kyrkan och skolans ledning var överens om att jag skulle fortsätta läsa. Och det, den här kyrkoheden som hette Zetterqvist, han hade en bror i Stockholm som var intendent Zetterqvist. Det var alltså en mycket hög status person. Han tillfrågades om vad som rekommenderades för en ung grabb av den här kalibern. Då kom han med någon sorts plan för mig att jag skulle gå vidare genom att först och främst kanske bli reservofficer och sen söka kontakt med det militära, ja, alltså bli reservofficer för något av vapenslagen och sen utbilda mig vid högskola, helst juridik och sen engagera mig i något statligt verk. Så att jag skulle gå den vägen. Karriärplanen för den unge Keve handlade om traditionellt manliga yrken som fångvaktare och mitt under brinnande krig militär utbildning som stridspilot vid flyget. Det var inte meningen direkt stridspilot, men eftersom det var lite inne och jag hade kamrater, äldre kamrater som hade sökt dit och flög omkring nu. En del hade ramlat ner också, men vi tyckte som var okunniga nybörjare, vi tyckte det här var spännande. Så vi sökte några stycken. Men jag blev inte långvarig där, därför att det var ju först och främst militär, alltså jag hade inte en aning om vad det innebar.
Så att, Det var en pojkromantik. Ja, sen är det att resa sig upp och ställa sig i vakt. Alltså den problematiserande anden i mig var ju inte intresserad av att lida. Och det, dumt nog så hade jag inte förstått att det var ju det, är det mesta frågan om här. Keve Hjelms militära bana tog alltså ett abrupt slut. Blind lydnad skulle i själva verket bli hans hattema genom hela den fortsatta karriären. Den här planen som jag hade nu, vägplanen för min framtid, det är ju ett sånt bugande och bockande för överheten. Därför jag skämdes nästan för mina föräldrar att de hade en sån underdånig rygg för skolläraren till exempel. Och när prästen kom in så var det också ett evigt svassande. Va? Och det var ju i det ledet som jag skulle in. Och den här planen då, den var ju skuren alltså, av sådana människor mot mig. Och det är klart det gick inte, men det var, hörde mera ihop. Inte att jag protesterade medvetet, utan det fanns överhuvudtaget inte det samhället inom mig. Gudskelov. Varför ska ni behöva gå här? Varför kan inte vi i lagen spräka om? Istället drogs Keve Hjelm till skådespeleriet. På 40-talet skymtar han på vita duken i småroller, här som uppviglande lagårdskar. Hur skulle jag kunna höra dem skrika utan att ge dem? Du vill väl bli strejkbrytare du, Niklasen, om vi i lagen kommer med. Som du går på. Nej, jag skulle inte prata så mycket om jag vore som du. När den är ung, då tycker den begriper allting och låter käften gå. Jag lärde ju känna Keve väldigt tidigt. Vi var på 40-talet så spelade vi studentteater tillsammans på Stockholms högskola. Det som slog mig väldigt var att detta var ju en absolut färdig skådespelare som stod där. Han kom från Södertälje. Jag tror att han inte blev musiker. Jag tror att han spelade fiol. Och men sen kom över på teater. Jag vet att han var klasskamrat med fotografen Sven Nyqvist som har berättat att Sven var så väldigt rädd för honom för han slogs jämt Keve, vilket Keve förnekar. Jag vet inte vilken version som är den sanna av dem. Men när vi spelade då några stycken tillsammans på studentteatern. Och han hade redan, för att vara så ung, så hade han en osedvanligt magisk utstrålning. En sån här begåvad närvaro som man inte vet vad den består i riktigt. Jag vet att Erland Josefsson som var med då, den där första tiden, när jag började på studentteatern. Det var alltså 44, 45 sådär. Han kallade mig, alltså han sa till andra människor att han ansåg att jag var en färdig skådespelare. Och det var ju naturligtvis inte. Utan vad som var uppövat var ju den här förmågan att överföra adrenalin. Via hjärtat och ut. Det var det som var färdigt. Det var det som var färdigt. Men inga annat. Nej. Så det är klart att... det såg ju naturligtvis stiligt ut på ett visst sätt. Stiligt, vad fick jag det från? En betecknande genombrottsroll kom på 50-talet i John Osborns Se dig om i vrede i Göteborg. På 60-talet kom han till TV-teatern som en flitig aktör under dess storhetstid. Nej, nu skämtar du. Jag skämtar inte alls. Skulle jag skona milt sån ämplighet av fast? Ja, de har borgare, hela trossen, alla är med en stygelse och driver upp min galla. Jag fylls av bitterhet och mörka melankoli när jag ser all sån där fördömd idioti. Där finns ju ingenting annat än lumpet smicker, förtal, svek, egoism, det är så att man smicker. Förutom skådespelare kom Keve Hjelm att i lika hög grad stå för regi inom den tv-teater som idag nästan löddrat bort i tv-såpor. Har du som regissör för tv-teaterns föreställning av Henry den IV känt dig själv chockerad eller ska vi säga hämmad av att nalkas en gammal klassiker med elektronkameror och mikrofoner? Ja,
Jag tror inte att Shakespeare behöver... Shakespeare i sig behöver te sig chockerande. Möjligen kanske hans uttolkare kan verka chockerande. Men Shakespeare själv, han tillhör ju naturelementen, så han står nog pall för en tv-kamera. Tycker du kanske rent av att du via tv får fram valörer i pjäsen som aldrig skulle komma fram över en teaterramp? Ja, ytligt sett. Därför att man kommer närmare ögat och det akustiska. Men djupare sett tror jag det inte. Därför att kommunikationsmedlet, skådespelarkonsten, som dramat livet behöver, det är i kärnpunkten densamma. Shakespeare, Molière och andra klassiker fann sin uttolkare i Keve Hjelm. Men kanske mest explosivt blev mötet med livsledsagaren August Strindberg. Du var dum när du gick och stal min bok. Ja, men du måste väl begripa att jag läser mina böcker. Du var dum när du trodde du var klokare än jag och kunde närra mig och bli tjuv. Du var dum när du tyckte det skulle bli jämvikt därmed att världen fick två tjuvar istället för en. Och du var allra dummast när du inbillade dig att jag gått och byggt upp mitt livs lycka utan att ha lagt hörnstenen säkert. Gå du och skriv anonyma brev till min hustru om att hennes man är ett råpare. Det visste hon redan som fästmö. Ge du det nu? Nu ska du gå! Genast! Dina saker ska komma efteråt. Ut! Tack ska du ha, min vän. Ska vi redovisa det här förhållandet här öppet? Ja. 56. Tack ska du ha. Jo. Med Ingrid, ungdomskärlek och teaterkostymerare har Keve Hjelm levt i 56 år. Ja, då när jag träffade honom, då tyckte jag nog att han var mycket bättre än sitt rykte. Ja. För att han ansågs vara det en sån som gjorde lite grann motvals hela tiden. Ja. Men du fick din vilja igen. Nej, jag somnade. Ja. Somnade du? Ja. Vad säger du? Så slutade den. Jaha. Jo, det kommer jag ihåg. Ja. Nej, men det var en studentskiva som vi träffades på, kan man säga. Mm. Jag kom dit med en tjej och gick därifrån med en annan. Mm. Och det var ingen. Ja. Det är Tullingen som förstår för det. Mm. Men det är klart att jag försökte komma ifrån den där killen ganska många gånger. Jaha. Jag tyckte han var lite jobbig. Mm. Men det gick inte. Var han för påsidig då? Eller? Nej, men han hade sina idéer för sig. Mm. Jo, det var ju en märklig händelse, alltså att ett märkligt sammanträffande. Att vår bakgrund var så pass likartad. Vi hade ju sovit i någon sorts liknande sängar. Du vet, de där turistsängarna, det finns en sån i filmen. Som måste skyfflas undan då på dagen och ställas in i någon garderob. Den åkte ju ut på kvällen då. Du vet hur de där såg ut. Och det hade vi ju alla tre erfarenhet av. Jag var alldeles så blygsam nyss när jag sa att jag inte var uppfinnare. Dämpa dig, mamma, såg du. Jag har uppfunnit dykarklockan. Vad fan pratar du om? Sätta dig, man blir ju sjuk bara man ser på dig. Jag talar om dykarklockan. Har du aldrig tänkt på hur en sån känslig människa som jag kan stå ut med den här omgivningen? Nej? Vad ser du omkring, Anders? Jag ska tala om hemligheten för dig. Jag har uppfunnit dykarklockan. Vad pratar du om?
Skål för professor Picard. Pappa, pratar du om? Dykarklockan. Precis så är det. Det sjunker. Det sjunker. Och då? Jag sitter där inne. Klockan. Då skiter jag i dig och din mor och alla era cirkusar. Allt vi tar han. Anders och Ann. Förstår du? Då är ni på andra sidan glasrutan. Det sjunker. Jag skiter i. Jag rör mig inte i ryggen. Akta så jag inte slår in rutan. Du kan inte. Du kan inte. Den är för tjock. Den är gjord av 20 års brännvin. Precis så är det. Visst kan man avslöja hur det här har gått till genom balansgång att hålla en bakfylla i balans med verklig fylla. Alltså att jag är berusad och också uppfylld av abstinensbesvär efter denna fylla. Och där är det då viktigt att hålla den här balansen precis. Va? Så det är på något sätt lite vetenskap över det här. Så att det är en beräkning som man kan tycka att det inte har med konst att göra. För jag måste ju också komma ihåg vad jag ska säga. Där finns ju ett uppgjort schema. Och går det då blir det då för mycket alkohol så går man överstyr där. Så att man kan inte åka gratis på något sätt genom berusning. Och dessutom så syns det ju i ögonen om man inte är berusad. Jag har liksom aldrig räknat mig som alkoholist. Och det är väl det som gör det. Det har jag nog kvar. Så det kommer jag väl inte ifrån. Men jag har betraktat mig mer som festpris. Därför att rent socialt kan jag inte undvara det. Jag kan inte. Nej, jag har svårt att socialt umgås med människor. Men herregud, jag har ju kunnat följt med Rickard! Han är den verkligen glada laxen! Se vad man kunde ha haft i livet just nu! Man kunde få komma med på en helpanna. Ju äldre man blir, desto mindre beroende blir man på samma gång. På grund av att man heller inte har tål de dimensioner som jag konsumerade när jag var yngre. För då kunde det ju vara upp till... Märkligt nog. Uppåt en 80 centiliter varje kväll. Vad har du blivit? Lite måttlig bara. Amerikansk? Ja. Ja. Jag vill ha omåttligt, annars får det vara. Är du en karl, han ska stå för en bägare. Nej, jag vill ha omåttligt. Annars får det vara. En karl ska stå för en bägare. Det där har väl varit lite av, inte medvetet på något sätt, men ändå funnits som en ledstjärna. Tradition i hela släkten. Min pappa, som var ofta rätt gravt alkoholiserad, hade egentligen lovat mig att inte komma till teatern berusad när jag var på scen. Och det tyckte han väl att han hade lovat.
Så att jag, och vi bodde ihop i ett dubbelrum på ett ställe, jag tror det var Västerås Folkpark, vi skulle uppträda den kvällen. Och där uppträdde också hans stora favorit, hans idol kan man rätt säga, Douglas Håge, som hade imponerat så på min pappa genom sin revykupplett Flugans gång på rullgardin. Det var den fantastiska... ja, så han representerade fortfarande, han var någon sorts idol för min farsa. Men han kunde inte hålla sitt löfte riktigt. Så han kom rätt på örat, alltså i Folkets park i Västerås. Och det var första gången. Jag tror inte han hade vågat sig dit annars. Men då var vaktmästaren där och skulle stoppa honom. Va? Och då bröt jag ut från scen. Släpp den mannen där! Alla undrar, det var just det. Du vet, det är ju cement hela den där inre dräkten på Folkparken. Så alla var ju lite förskräckta över det. Dån som uppträdde. Och då i förvirringen så smet han in och satte sig på en ytterplats. Men sen såg han aldrig mig, utan det var Douglas Håge han lyssnade till. Så i pausen sen var han inne och morsade på honom. Men han kände aldrig igen mig. Va? Så han visste inte att jag var med. Det var första gången. Du kommer bara ångra dig ifall du går ner till stan en gång till. Om du inte tänker på mig så tänk på pengarna. När jag ser på dig så blir jag mer och mer förvånad att jag överhuvudtaget kommit hem. I helvete vad jag måste vara snäll. När jag ser på dig så går det upp i skallen på mig att jag måste vara den snällaste karln på jorden. Fy helvete vad jag är snäll! Vi har ju känt honom hela livet. Och han gick på regilinjen då när jag var skådespelarelev. Men han har ju alltid gjort sig hörd. Kevi är ju en person som inte är konflikträdd precis. Han är ganska ömsint. Mitt i sin aggression och mitt i sin ilska. Och vreden är ju inte riktad mot... Vad ska jag säga... Personer, det är riktat mot avarter av vår konst som han upplever det som svårigheter eller som okänsligheter eller vi inte lyssnar på varandra, det tillhör väl hans så att säga standardrepertoar. Så att jag har liksom inte tid att tänka nu ska Keve skratta utan jag blir bara så arg så jag vill klös. Men alltså den formen av individualism som framkallar det som man kallar för att spela vägg, va? Det är också ett väldigt konstigt uttryck. Jag menar, det tyder ju på det här. Man spelar alltså inte med en annan person, en människa, utan man spelar med en vägg. Naturligt förstår jag att man antyder att det ska vara så snabbt, va, som möjligt. Men det får inte vara opersonligt. Va? Utan det måste vara en person som svarar på min passning, va? Så min tanke ska också svaras av någon annan människa. Och här måste då det svaret från en medspelare måste komma från hjärtat och inte från en teoretisk analys. Ett råd. Ett uppriktigt. Ja, naturligtvis. Är ni stockholmare? Norrlänning. Ta då tåget hem igen. Ni anser mig utan vidare oduglig att bli skådespelare? Nej, jag anser ingen oduglig till det. Nej, tvärtom. Alla människor har mer eller mindre anlag att agera människor. De flesta misslyckas. På scenen och i livet.
kulan tog inte. Han var besvärlig för han var så lidelsefull. Och hans lidelsefullhet ger sig väldigt gärna uttryck i stötighet och en... vad ska jag säga, han har inte lätt att ha andra skådespelare i närheten. Det ska vara, han ställer väldiga krav på dem. Jag tror han arbetar gärna med en sån som Toivo Pavlo som nu är död. Och det var en viss sorts skådespelare som han gärna arbetade med. Annars tycker han nog att vi för de flesta av oss är ganska mekaniska. Vi tänker inte på texten tillräckligt mycket. Ser du nu att det inte är jag som är så kvick utan du som är så dum? Nu föraktar du mig. Nej. Jo, det gör du. Det måste du göra. Nej. Det gör jag inte. Här har du min hand. Vad är det här för hundfasoner? Förlåt mig, men ni var den första som räckte med handen efter att ha fått veta. Och nu vill du inte dua mig längre. Och detta skrämmer mig att du inte efter utståndet straff känner dig upprättad i nivå. Rent vad, lika god som en annan. Vill du tala om för mig hur det gick till, vill du det? Ja. Toivo och jag hade hittat ett sorts kamratskap. Han såg väl på sig själv som en ganska udda person bland andra teatermänniskor. Och det har jag också gjort. Och det är väl många som gör det, men... vi hade liksom hittat varann just där i ett gemensamt främlingskap och börja trivas väldigt bra. Och jag hade kontakt med en annan sån skådis också som var lite främmande för de vanliga konventionella mötena. Det var Anders Ek. Bägge de här grabbarna var lite undrande om vi inte kunde jobba ihop lite grann, alltså, så att bägge två var rent ut sagt trötta på Ingmar Bergman och det beroendeförhållande de hade till honom. Keve reagerar ju helt mot Sjöberg, reagerar han häftigt. Mot Ingmar reagerar han fortfarande, Sjöberg är borta. Och därför att han påstår och tror att de här regissörerna är väldigt tyranniska och bestämmer exakt vad de har en färdig bild av det de gör som sen skådespelarna ska uppfylla. Istället för att tillsammans med skådespelarna skapa bilder och upplevelser och så. Jag tror att det är en lite orättvis beskyllning. Framförallt verkar den orättvis när Keve själv regisserar. För han är en typisk tyrannregissör. Nu måste jag med samma säga att jag har ingen emot tyrannregissörer. Jag tycker de kan gärna få vara tyranner. Därför jag tycker om att få spegla mig i rika, begåvade temperament. Gärna Keve, men också gärna Sjöberg och gärna Ingmar. Ja, det är ju inte så mycket personen alltså. Utan det är den produktionsprocess som de representerar. Som jag med den här inställningen då, är irriterad på. Att vi försummar så mycket kunskap. Genom att använda oss av den här, som jag menar, förödande felaktiga arbetsdelning. Ingmar stötte ihop med honom i en korridor här en dag och så sa han, varför är du så arg på mig, Keve? Och Keve, vet inte hur Keve reagerade, men då ringde de upp varandra och hade ett långt och väldigt förtroendefullt och bra samtal med varandra i telefon och var väldigt road av det. Så jag